Vad säger du om matchen? Jag vet inte, det är en ganska jämn historia tycker jag. Vi får en bra start på matchen. Och först måste jag säga att jag tycker att det är en bedrövlig plan att spela på. Att regn ska på något sätt göra att förstöra stora jävla pölar vi plan på nationalarena med jättebygge och fantastiskt för din arena annars. Det tycker jag är dåligt. Men jag är fantastiskt glad över matchen självklart. Jag tycker att vi har en bra första period i delar av matchen, 20-25 minuter. Sen så blir vi för låga och de är bra tycker jag. Kombinera på ett bra sätt utan att skapa så jättemycket chanser. Sen så gör de mål i tidigt på andra halvlek. Vi var illa ute då. Vi fick bra effekt på byten tycker jag i Farnrud och så balans. Det blev en helt annan matchbild. Vi fick mycket mer possession och skapade inte så mycket målchanser egentligen då under 90 minuter. Men vi åt oss in allt mer. Och så kände jag det att får vi bara lite förlängning så vinner vi, kände jag. För det känns som att vi var så bara starka i vårat spel där. Typ. Och sen så straffarna, John gillar ju här. Japp,